Jan Krossla Paulsen, tid täppa en affär har vi nästan nog att säga, men tid täppa 2 år Ronald mot Ensøy. Hur är din känsla att nå den är det sen? Ja, inte alltså det var fruktansvärt länge att komma. Det visste ju gräva runt här tog kort och gott så där man och ja, alltså man hoppas ju från det får steg här med att och får inte ett mål nu öliga sent och så det var för sent att få mål men känslan är det. Hej där vill jag se så det är bättre. De manglar så två matcher i världen. Var det något som avskar spelet jag kan det? Jag vet inte, ja, kanske inte mycket värre men jag hade det var helt okej allt. Och till få några chanser till själva gott skott och så skorar du på bröstpartiet själva i östen. Följde till att det söker de chanserna de kunde söka. Ja, det alltid det gör kul för. Vi bara öl helt till alltid och får inte bollen in till det som manglar ju. Få bollen in. Ja, till lite så nyas nu. Det är sin chili stöva men det var ganska synd av optimism efter alla gånger. Ja, så han det kapten ner. Och nu långt än och färra. Jag provar att satsa köra. Vad är?